Hallå! Vet ni vad jag har saknat? Better Minecraft. Och det är det jag har startat upp igen. För nu har packet uppdaterats. Det här är alltså vanliga Better Minecraft, inte plus. Och det här är det som funkar för mig. De andra modpacken bara kraschar eller jag får tråkiga grejer. Men just det här är ju så fint. Jag älskar Better Minecraft. Så det de har lagt till just nu, det är de här grejerna som ni har sett på dels min livestream, men också det som kommer komma i 1.19. Alltså... helt sjuka grejer. De här nya mobsen finns. Copper Golem och den här lilla Glare heter den väl. Och Alley tror jag också finns. De tre, de finns och har funktioner i spelet. Och det är någon som har kopierat skiten och vet exakt hur de funkar. Jag har precis hittat en by här. Jag har varit och lootat massa. Jag har fullt inventoriet massa skit. Så jag tänkte nog typ sätta upp en liten bas här. Jag tyckte det var en fin skog här borta faktiskt. Det var en ful häxa som gick där och var ful. Men någonstans... Perdefiant! Perdefianten! Den är fin den. Ni som inte känner till det här förresten. Det här är ju Better Minecraft. Det är som Vanilla Minecraft, alltså vanliga. Det är bara att de har gjort det mycket bättre. Och det är inte så här som alla andra modpacks gör med massa maskiner och grejer. Utan här är det bara Vanilla-teknologi när det är som bäst. Fast det är... Det är mycket bättre. Det finns mycket mer grejer. Allting är omgjort. Och det är så... Titta, fina djur. Titta. Vad är det här för någonting? En liten hjort. Gasell. En liten gasell. Och då var det en by här också. Nej, vänta nu. Är det inte en sån här... Ongabonga-gubbe? Eller är det en by? Nej, det är en by. Jag har en djungelby och en vanlig by. Ja, men då måste jag ju bo här. Mitt i mitten av hela skiten. Här någonstans. Här blir asbra. Vi sätter upp en liten bas här så länge så ska vi gå och titta i byn. Så just nu ska jag bara typ göra lite lite kister och skit så jag kan sätta ut lägga ut mina grejer i. Boop, boop. Oj, det var inte bra. Jag fixar det här, jag ska spela. Och så ses vi i byn, ja, strax. Men två byar här betyder ju dels att vi kan få waystones om de fortfarande finns med i packet, vilket jag verkligen hoppas att de gör. Jag har inte kollat den. Way... Ah, det gamla waystones. Okej, okay, nice. Okej, okay, lite annorlunda recept än vad jag hade sist. Men det är lugnt, vi kör på det här. Så här! Här har vi en waystone. Tar vi den? Det finns en i den andra byn också. Och de här använder man till att man kan teleportera mellan olika ställen, mellan olika waystones. Nu skulle jag vilja hitta lite mat. Och jag såg att vi hade där borta så hade vi höbalar. Fanns väl ingenting speciellt här, va? Man kan ju också sno massa grejer såklart ur deras kistor och sådär. Vi kollar här. Lite bröd, lite potatis, äpplen, librarian hat. Kan vi sätta den som en kosmetisk grej? Nej, det kan vi inte göra. Jag sparar den i alla fall. För jag tänker nog spara på massan. För jag klurar ut hur de funkar, de här village employment. Jag gjorde aldrig det sist. Men jag tror att det kan vara en ganska cool mod. Det här är en forester. Den här kan man byta birch saplings mot emerald. 6 stycken birch saplings mot en emerald. Det var ju sist och där. Det bytet tycker jag. Men! Här ska vi se. Här hittar vi en woodcutter. En carpenter. Okej. Okay. Shroom oak planks. Men hazel log. Och då det finns väl ingenting. Jo, den där kanske. Är det hazel? Är det här hasselnötter? Det vore ju... Alltså, tar du emot de här träden? Det var baobab. Okej, det var inte alls det. Hasselnöt skulle det vara. Men i alla fall, vi kikar vidare här. Vi tar alla de här. Jag måste nog göra en liten hoe för att få det här gå smidigare. Det här tar lite väl lång tid. Vi skulle kunna sno lite här. Lite planker. Och en sån här. Så. Och så gör vi då en... En oak crafting table. Vi gör pinnar. Och vi gör en liten hole. Och då går det ju genast mycket snabbare. Att ta dem här helt plötsligt. Nu har jag bara 3 hungerbarer kvar. För det ska vi råda bort på snart. Jag kan göra lite bröd, hörni. Här är också en rolig grej med spelet. I Better Minecraft så finns det ju... byggnader lite överallt. Nu har vi hittat en cobweb entangled. En spider cave. De här är ju livsfarliga att gå ner i. De man inte har armor. Som jag har. Jag har bara en liten hjälm som jag har fått av en zombie. Men annars så har jag ingen röstning på mig. Och det behöver man för att gå ner där. Det är nog bra. Här har någon ritat en liten snuskig grej i sanden. Det bara kom fram där. Och ska vi se. Kan vi titta på kartan om vi hittar... Någon sorts byggnad i öknen. Kanske en liten pyramid. Så. Här ser det ut att vara någonting. Det tror jag. Boop, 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 boop. Är det någonting där? Måste titta. Vi springer upp och tittar. Vi har byn där. Men... Ah, titta här!
det här kan vara något coolt. Det här kan lika gärna vara en typ dungeon, kan det vara det? Något sjukt där i alla fall. Sånt här tycker jag om. Sjuka grejer. Men vad är det här? Okej. Okay. Okej. Ah! Nice! Unburned sapling. Jag vet inte vad jag ska göra med det till, men det blir nog bra. Jag sparar den. Fertilize it with magma cream to grow unusual pyrowood. Ja, men det kan vi göra. Plus att vi hittar kol här. Mycket nice. Förutom den här djungelbyn som jag precis har lootat, så har jag hittat ett hus här bakom. Och det här gillar jag med Better Minecraft. Som sagt, det dyker upp lite grejer överallt. Och jag misstänker att det här kan vara ett sånt här hus där det finns en portal, eller? Kan det vara det? Nej, det var The Good Place. Vad kan det vara? The Good Place? En emerald man får tacka, Mocke! Och sen Fisherman Boots. Ja, sure. Det är bättre än inget. Vi hittar lite kött. Vi hittar en Butcher Headband. Och lite mer brödare. Vi kan ta kolen också. Det är ju en kol visserligen, men bättre än inget. Lite skit. Och här uppe då, vad hittar vi här? Här finns det lite mat. Som vi skulle kunna ta med min ho. Oj, kista! Nice! Åh! Grymma grejer. Kolla här. Det här blir asbra. Så fanns det också en till järnpickax. Och lite lapis som vi skulle kunna plocka med. Och även ett par nya skor också. Vilket är asnice. Vi gör så här. Vi slänger av oss dem där. Sätter på oss dem. Och plockar med oss melonerna. Sen har vi... Oh, rosebush! Det vill jag ha hemma. Weaponsmith eyepatch. Låter också jättebra. Vi gör sådär. Slänger av oss melonsidsen. För jag har ju ändå meloner på mig. Nu har jag fullt inventoriet. Nu borde jag bara gitta hem. Och... krypa ner så. Vi gittar hem och så börjar vi slå upp ett läger hemma tror jag. Hit där. Jättenära egentligen. Gud vilka fina grejer jag hade här omkring. Kolla, det ser ut som riktiga stenar. Jag måste kolla hur det ser ut på riktigt. Ja, det var riktiga stenar. Jag trodde det var i typ vattnet. Och det var det ju också. Alltså gud, på kartan såg det exakt ut som att det var jättefina stenar. Vad fint de har gjort det. Inte här då, men på kartan var det skitsnyggt. Ah, ja, okej. Okay. Åter till basen. Vi ska börja odla något kul här tycker jag. Så vi häller ut lite vatten på trappor för att, ja, då kan man gå över vattnet helt enkelt. Det är ju jättesmidigt. Så där, nu har jag nog vatten överallt. Och så fyller jag på den där också. Vad ska vi plantera här, Bodd? Vad har vi för tyg att plantera för gott? Alltså gud, jag vill döda av de här elefanterna. Jag tyckte de var coola i början. Men tack. Men nu det börjar bli irriterande, jätteirriterande faktiskt. Ska vi börja odla såna här bara då? Wheat seeds kanske. Är det bästa vi kan göra i början? Eller ska vi typ satsa på... Jag har ju meloner. Vi har ju pumpkin också. Nej, vi tar bröd. Nej, potatis. Vänta, vi tar potatis. Hade jag inte morötter också? Jag fick för mig att jag plockade upp morötter förut. Men då har jag nog fått av bakfoten. Men herregud vad jag är dålig på det här. Vad gör du, gazellen? Ska du komma hit och titta vad jag håller på med? Det är så här, vi hoar upp det här. Den här lilla, lilla farmen är ju jättepytteliten egentligen. Och sen trycker vi in potatisar som vi kan. Fyra stycken. Och... Ja, men jag har ju... Här har jag ju karoter. Vi kör det här då. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perfekt. Och resten här då. Och där fick jag acidic place av. Och det här skulle vi kunna växa upp direkt med lite bone meal. Men jag tycker inte vi gör det riktigt än. Utan nu ska vi ta och fixa trappor ner. Kan göra trappor av djungellox? Det vore rätt coolt. Nej. Tråkigt, tråkigt. Får väl använda djungeltrappor då. För jag tror inte jag har något annat kul byggblock just nu. Jag skulle kunna kolla vad det är för färg på den här. Det var rätt äcklig. Var det inte det? Funkar det här som trappa? Om vi sätter lite jord här också så vi kan fylla ut. Gör så här. Så. Och sen kollar vi trätt. Alltså, den är inte så snygg. Fast jo, det kanske passar lite grann här. Vi kör! Baobab blir skitbra. Vi hugger ner ett baobabträd. Och då finns det en väldigt smidig finess här. Att man kan hålla in skift. Hugger man ner hela skiten på en gång. Jag hoppas det går
här då. Oh yeah, baby boy! Nice! Hur mycket som helst. Då fick jag dessutom baobab fruit också. Vilket är nice. Och massa saplings som vi kan plantera. För att få nya baobab-träd. Men nu har jag ju fullt ändå med baobab-träd överallt här. Tog jag med mig min sovsäck förut förresten? Det kanske jag la in i mitt lilla kiffer. Vart bor jag? Här uppe bor jag. Här har vi det! Det börjar redan bli ett hem. Jag tycker det är fint. Så här tycker jag man ska göra i Minecraft. Att man använder sig av terrängen istället för att liksom modifiera terrängen så jättemycket. Så använder man sig den till ens fördel. Här har vi min sovsäck. Bra. Vi tar och sussar i vanliga sängen i alla fall. Så. Jag drog upp en hund i knät. Hon ligger lite snett. Jag tänkte inte på om jag hittade någon waystone där borta i djungelbyn. Vilket är där. Vi skulle kunna kolla den extra gång. Men just nu... Tyst med det! Just nu vill jag nog bara få igång lite trappor med baobab här. Baobab trappa, det är ju jättekul. Varje jul, det är jättekul att springa fel. För jag är ful. Sådär någonting va? Det här blir det bra. Så, kan man springa upp här också. Så. Så, då låter vi det växa. Och götta sig. Ska vi ta en titt i djungelbyn igen då? Kanske borde sortera upp där lite. Har vi någon sån här typ storage? Nej, har vi simple storage? Åh, det är ju världens bästa mod. Yes. Och den är inte dyr heller. Simple storage. Det här är en fantastisk mod. Som man kan koppla ihop kister till ett system som bara är ett block. Så man slipper plocka bland alla de här kisterna. Utan allt läggs liksom i ett system som man kan söka i, man kan crafta. Och det är så fantastiskt enkelt. Men det tar lite järn för att få igång det. Och det ska inte vara något problem. Vi ska ha först och främst en sån här network route. Då behöver vi in i nether, gå in och hämta kvarts. Vi behöver diamant. Vi ska ha ett storage inventory och en request table som vi kan crafta med. Och sen är det bara att koppla ihop allt med de här så här networks cable till kabel till... till kistor. Sen är det bara tutta fjutt. Men nu ska vi kolla en sista gång i byn här om vi hittar någon waystone. För det betyder att jag kan gå lite på äventyr och kika läget i världen och se vad som finns. Där har vi en sån! Så nu har jag den! Nu är det bara för mig att gitta ut rakt ut i världen och köta flöjt. Vi ska väl ta och försöka fixa en backpack också så småningom. Så vi kan... har lite grejer i på ryggen också. Backpack, titta, vi har ju. Det är ju den här, en så sofisticated backpack som är så jäkla bra. Jag tror det, den är enkel. Läder och så lite string och en kista. Grymt bra, coola bananer hörni. Tack så mycket för att ni kikade på det här första avsnittet. Ett av många som kommer i Better Minecraft. Vi har börjat om nu! Red från början och vi kommer hitta på många bra äventyr. Gå ner i grottorna och hitta de här nya mobsen som finns från 1.19. Innan de ens har kommit ut. Tänk er vad coolt det är. Ha det bra. Hörs imorgon. Bye.